Hallå, hallå. Det har blivit dags för en uppgift om medeltiden. Du ska på något sätt berätta om adeln, prästerna, borgarna och bönderna. Hur du gör det här, det är upp till dig. Absolut, jag kan tipsa. Men vill du göra en digital serie? Vill du göra en PowerPoint? Vill du skapa ett dokument? Du bestämmer. Men det är en liten sak som ett måste. Och det är att ni använder er av det här. Jag använder mig av idag. Screencastify. Antingen spelar du bara in din skärm och din röst när du redovisar. Eller så syns ni, som jag gör. Det kommer gå toppen bra. Lycka till!